Tjena allesammans, välkommen till en ny Let's Play som jag kommer lägga ut varje fredag och torsdag. Så ja, här är jag. Ni undrar varför jag står här och kollar just på solen. Ja, men det här är ändå Minecraft Online Server som går att ansöka till. Så ja, ansökningslänk i beskrivningen så ni kan kolla där också, ifall ni vill komma in på servern. Så jag har spelat på den cirka 2 månader nu, eller 3 månader kanske. Jag tycker riktigt mycket om den och det är riktigt nice att spela på den. Det är bra admins och så. Fabian Pro heter ägaren och så admins tar liksom fall folk bråkar i chatten eller någonting. Så jag har bara lite pickaxes där och ja, ingen mer med det. Så här är då min och Axels bas. Där är en stad förresten. På andra episoder kommer jag säkert göra en, vad heter det, rundtur över hela servern. Det kommer kanske ta ganska lång tid, men ja, det får bli. Så här i alla fall det är glaset där. Kanske byter touchpack så att man ser lite bättre i nästa episoden, så jobb. Om vi går in här, just det, brevlåda. Och så Ida, skrivit Ida där. Då bara börjar vi här, gräder lite. Och det här fick vi mining på 1 timme, så det är nice. Och så bara lite skitsaker. Här har vi då vår typ crib, eller vad man nu säger, typ högkvarter eller vad. Där är vår säng, helt random. Jupp. Här är vårt bord, så här kan vi sitta och kolla på den fina utsikten, så jupp. Här är våra solstolar. Jag låg här, så jag blev riktigt brun. Kolla, ni ser där. Nej, men här är Bengt. Säg hej, Bengt. Ja, men hej. Här är vårt smelting grace. Jag har bara lite smelting grejer där. Och här har vi Bertil. Det här är min Bertil då, eller? Är det? Nej. Va? Jo. Va? Jo, det här är min Bertil och det där Axels Bertil. För han ville ha det namnet för det lät coolt bara för att. Så ja. Han, ja, Bertil är liksom hur bra namn som helst. Så ja, vår bas ligger i ett berg just nu. Vi kommer kanske utvidga det. Och jag glömde lite. Här var det när vi minade ner. Så vi var en timme och minade. Det var, alltså grottsystemet var asgrymt alltså. Det var så himla stort. Jag kanske minar i någon episod lite framåt. Så ja, här är carrot-farmen. Det är därför jag har så många carrots. Så jupp. Och här bara har vi en stor pelare. Jag tror, om jag tar Steel Touch Pick. Jupp. Det är någon som, jag har glömt bort vad han heter, men han har byggt ett litet hus här. Helt random. Vi bygger ett hus här. Ja, men så. Inte. Sorry för att jag störde. Så där kan det var till hans. Men ja, här håller vi på att, här tänker vi faktiskt bygga en 3x3 piston där. Så, men det har inte påbörjats än för det tog det dörrar där. Och ja, jag kan faktiskt rensa det där, så. Jupp. Ja. Det var det. Ja, det var vår bas det. Så nu kan vi kolla på våra grannar. Våra grannar, det är Samuel och jag vet inte vad den andra heter. Jag glömt bort, eller så är han helt ensam. Jag är inte helt säker, men vi kan i alla fall gå och checka ut deras ställe. Så här ser man det ifrån. De bygger typ ett hus där borta, så det är nice. Jag vet inte vad det ska bli direkt, men det. Och så det, jag blev skiträdd för det är fluga på min skärm just nu. Jag vet inte, jäklar vad rädd jag blev. Ja, skärm. Åh, herregud. Ja, men här har de byggt typ något hus och här är deras spårfarm. Vad gör du, fluga? Han typ tvättar sina, ja, men han får sitta där. Jag döper han till Bertil. Så, ja. Och, ja, det är i alla fall Samuels 1 bas. Och här, som ni ser, är Monkes bas. Jag är inte helt säker på, men i chatten sa för några dagar sedan att han skulle flytta. Men jag är inte helt säker på ifall han skulle flytta. Och här ser ni att jag laggar. Det är nog bara för att han har så många kycklingfarmar också. Och så ska du dra. Ja, så. Han har massor av grejer. Kolla, piston, dörr. Hela hans ställe är stort. Ja, och så kan man bara hoppa ner där och dö. Och ni som kommer kanske troligen komma in på servern ifall ni ansöker bra.
man har keep inventory så får man dör så respawnar man med alla sina grejer igen. Så det är nice. Jo, och jag kan visa er staden på... Det här är andra staden på servern. Så ja, jag kan visa er en liten bit på staden. Jupp. Så här har det hänt någonting. Nej! Nej! Flugan är på min Minecraft-skärm. Åh, här! Just det. Här ska vi bygga ett lotteri. Det är Monken som just gör det nu. Han som jag visar basen precis där. Ja, det ska bli ett riktigt nice lotteri här. Han jobbar för fullt med det, så ja. Där ser ni det. Där huset vet jag inte vem det är, men jag tror det är någon Mindseed eller vad det nu är. Så ja, det är riktigt nice. Det där är Favian Pros adminsens hus. Jag hade ett hus här förut, men jag rev det för jag byggde en bas där borta istället. Här är min kompis Idas hus, och Fabbe är också en kompis, men ja. Här är hons kiosk typ, eller vad man nu säger. Och här är typ min underwater crib som jag gjorde helt random. Bara djup med lava och sådär, hennes saker. Ja, men det var nog allt, tror jag, av den här delen. Ja, jag kan visa bara lite till. Här ska vi bygga Town Center då, ja. Och spånstaden visar jag i nästa video, så jag kommer gå in där i nästa video. Så tack för att ni kollade, och så ses vi i nästa video. Hej då!